du hade ju startat orkester ihop med Sven Svärd. Ja. Och någon mer också, eller var det bara ni två från början? Ja, vi skulle väl vara... Vi var med i SSU i Flasbron. Sven var kassör, det säger ju en del. Och vi skulle ha underhållning ibland. Jag spelade med hans pappa, så att... Jag vet inte hur det där blev. Vi spelade tillsammans och så sa han att jag känner en kille som spelar klarinett och han är fruktansvärt bra. Han är bättre än Betty Goodman. Han heter Sven-Erik Magnusson. Men problemet var att han var 13 år så att vi fick ju inte ta honom med ut i, på kvällarna, va? Så han skulle ha målsman med sig. Och... Men ni var och kollade lite på honom innan ni tog med honom. Det gick inte så där direkt inte? Jo då, det hände direkt. Det var Sven och... Sven var det väl som var hemma och smög utanför fönstret och kollade om han hade hört ljuvliga toner där utanför. Ja, så kanske där jag bodde och så. Det var, och via musikkåren som jag spelar med. Jag spelar tredje klarinett. Det är dålig på noter och du vet, blåst lite fel här och där, va. Och så fick jag hem den då en det kan väl det vara det som spred sig till Sven. Jag fick spela solo i Segmons Folkets hus. Masked Ramble drog jag till med där då. Då de som hade klagat på mig att jag spelade dålig i tredje klarinett, de klagade ännu mer sen. Dragspelare, varför blir det gitarr sen? Ja, det har varit populärt med gitarr. Det berodde nog mycket på Sven-Erik som började på att köpa Elvis-skivor och grejer. Att han hade svårt, han hade en motståndare, Ingmar, som heter Sven Svärd där. Han ville inte att han skulle ha sett ett dragspel helst, men jag var ju där och modernist redan på den tiden. Så jag tyckte att elgitarr måste vi ha, annars kan vi lägga ner orkestern. Jag tog motorcykel och åkte till Karlstad och köpte en elgitarr. Började jag öva. Har du på den? Nej, det var inte lätt. Det var ju en sån här, inte någon lättspelad sak. Det var som en pilbåge i halsen ungefär. Vet du. Så att han gjorde det ju inte lätt för sig. Det låter inte så bra, så Sven fick ju ytterligare vatten på sig. Det var nog mycket det där att han var rädd för. En elgitarr låter ju ingenting utan förstärkare. Han var rädd för det där med att bära också, vet du. Dragspel, det var jag själv. Under ditt parasol spelar mig ingen roll vart i världen vi oss vänder. Lyckan mig inte står, nej den kommer och går. Lycklig blir den som dig får. I lunden gröna en vacker flicka ensam synes gå. På en soffa med parasol sin vila tänker på. Det är många blickar som följer flickan, önskar kanske så att om en plats bredvid dig jag kunde få. Under ditt parasol spelar mig ingen roll vart i världen vi oss vänder. Lyckan ej jämte står, nej den kommer och går. Lycklig blir den som dig får. En dag i lunden jag står och allt för mig tycks gå i moll. Då plötsligt flickan jag ser från soffan under parasoll. Mitt hjärtas slag
öka takten, tankar komma, tankar gå. En röst där inne, det säger liksom så. Under ditt parasoll spelar mig ingen roll vart i världen vi oss vänder. Lyckan nej, jämte står, nej den kommer och går. Lycklig blir den som dig får. Och under ditt parasoll spelar mig ingen roll vart i världen vi oss vänder. Lyckan nej, jämte står, nej den kommer och går. Men den där Norrlandsresan, ja, du hade gjort skyltar för du jobbar på måleri på fabriken. Ja, precis. Ja. Jag hade gjort en sån här konstnärligt tjusig sak som där det stod Värmlands rockkung Sven-Erik Magnusson. Sven Ingvars med Värmlands rockkung. Jag blev Värmlands rockkung i Hagfors då. 1958, va? 58, var det då? Ja. Tänk, det ska vi ju använda när vi ska till storstaden. Mitt självförtroende fick en stor knäck då, när vi kom där utanför Nalen. Vad hände? När de pekar och vet du, på skyltar där och skrattar liksom. Och nu kommer bönderna här, va? Från landet och Värmlands rockkung. Så vi kör runt. Så vrängde upp dörrar där och ur bilen och rökte ner de där jädra skyltarna och vrängde dem i bagageluckan. Trampisera dem. Det var ju inte en klatschig färg på den här. De var grå och svarta. Grå var det ju med svarta bokstäver. Jag har såna här färdiga schabloner. Det är inte som man stämplar fast bokstäver på. Men hur gick spelningen då, Ingvar? Ja, det gick väl skapligt, tror jag. Fick skivkontrakt så småningom där. Eller nej? Nej, det var nog inte det. För tror jag. Utan skivbolag vi hade, ja, vi hade spelat in redan. Utan det var så att de var där och njöt skivbolaget, ja, när vi uppträdde. Transferdan kom att betyda en del för det, för att första skivan, för att den skulle bli inspelad, har hört, så skulle det säljas i 500 exemplar eller någonting, va? Ja, 2000 till och med. 2000 till och med, ja. Det var hårda bud där, vet du. Och Transferdan sa att det köper jag den. Ja, inga problem. Så. Det var inget problem. Börja om på nytt. Varför ska man sörja tider som har flytt? Jag mötte en flicka, vi var så kära i varann. Men efter en vecka löste hon våra band. När jag tänker på den tiden får jag ögat en tår. Men folk det säger tiden läker alla sår. Kanske det stämmer, men inte för mig. Mitt hjärta det brinner, brinner bara för dig. Min mamma hon sade, Albert du är för snäll. Jag jobbade extra vareviga kväll. Du sa du satt hemma och sydde kläder åt din mor. Men nu vet jag bättre, du var på dans med min bror. Så nu står jag här ensam och har ingen vän. Jag har slutat hoppas att hon kommer igen. Så därför ta ett gott råd, lita aldrig på kvinns. Det blir aldrig nöjda, det ska ha allt som finns. Hur kändes det, Ingvar, när det smällde till riktigt sådär? För det var ju Sven-Erik då som kom i ropet. Han var yngst utav er, men han blev ju affischnamnet. Visst. Det var han som alla tjejer flockades runt och sådär, va? Mm. Det var bra det. Kan gärna ta. Det var ett obehag för honom många gånger. Han fick ta det. Jag har hört säga att han var så populär så att du och Biss och de andra som var lite äldre fick gömma han ibland. För. Ja visst, vi fick ställa husvagnarna så här i, som familjen Taikon. Så vi inte fansar skulle ta sig in. Så vi körde ihop dem.
kvartett. Ja, och det var han Sven-Erik bevakad. Ja. Vilka år var det när det var som värst då? 65, mitten på 60-talet. Ja. Och vi gifter oss nog en dag. Röken vill som lilla jag. Ja, vi får tjugo om ni vill. Men det är sant, inte så hårt framifrån. Men vi gifter oss nog en dag. Röken vill som lilla jag. Ja, vi får tjugo om ni vill. Men det är sant. Hon har fastnat. Året var, jag kommer så väl ihåg det, för det var då jag började spela på skordanser. Vi bildade en orkester, jag var 15 år, året var 1965. Så då var Sven-Erik och Sven-Ingvars våra idoler. Och ja, vi var, naturligtvis Beatles var ju också våra idoler, men i Sverige så var det Sven-Ingvars. Vi spelade nog alla deras låter. En gång i tiden var han din idol och nu jobbar ni ihop. Ja. Hur är det, kollegor? Nu är jag hans idol. Ja. Det här att sjunga på dialekt som Sven-Erik kanske var en av de första i Sverige. Han fortsatt trots mycket kommentarer. Ja, men är han från Värmland? Är han inte stockholmare och sjunger på värmländska för att det säljer? Att vi vill se. Att Sven-Ingvars har stått sig 35 år. Det är väldigt underligt. Samtidigt så om de nu har gjort det, vilket de bevisligen har, så är det ju så att då måste de ju ha någonting som skiljer dem från alla andra band. De jämförs ju med andra dansband, vilket det är nästan så att de sticker ut ifrån dansbanden, tycker jag. Alltså jag betraktar Sven-Ingvars mer som ett som ett band, ja. Inte som ett dansband just. För de har ju sina egna hits, sina egna skrivna hits för dem, va? Eller, och det är inte så många andra band som har det. Gå förbi, det är alltid kul att se dem. De, och framförallt så tycker jag det är fantastiskt att de håller på fortfarande och är precis lika populära. Det är inte många som har den förmånen, så att säga. Stones är ett gäng då som håller på och har hållit på precis lika länge som Sven-Ingvars ungefär. Så i Sverige är det nog bara dem, tror jag. Efter
så många år så populära att ni måste flyga mellan olika spelplatser. Det är helt osannolikt. Ja, det blir värre och värre. Eller trevligare och trevligare. Hänger kroppen med? Ja, kroppen släpar lite men hjärnan vill vara med. Tommy, är ni med som bodyguard så håller undan alla tjejer? Precis, det är vår uppgift. Vad säger du om att vara med ett sånt där gäng som är så otroligt populärt fortfarande? Det är roligt på ålders höst att få hänga med faktiskt. Som smålänning till och med. Du är smålänning, det här värmländska humöret som ni har påverkar det jobbet på vis. Ja, verkligen. Jag har faktiskt blivit neutraliserad värmlänning nu. Jag har flyttat i Karlstad och blivit görbra tycker jag. Är det mindre ordning än det skulle vara på andra eller? Ja, det är lite... Vi har det lite trevligare. Det är liksom inte... Jag är ingen sån här ordningsman som försöker att se till så att de sköter sig. För det vet jag att de gör ändå. Men trivseln finns där. Och det var som när Tommy frågade... eller vi sa det att kan du tänka vara med en tid i Sven Ingvars? Då sa han ja. Kan vi skriva kontrakt på livstid? Patrik, han är ju rena barnarovet. Han är yngst utav vi. Ja. Men det är han som har sett lite fart på oss nu på gamla dagar. Det är han som ser till att vi tar lite steg och är lite piggare. Hur är det att lira med Sven Ingvars? Hade du väl inte räknat med för en 10-15 år sedan? Nej, det hade jag inte gjort. Men det är ju bara fantastiskt att få spela med legender i musikbranschen. Och det vet väl alla. Sommar, sommar och sol. Havet och vinden och doft av kaprifol. Sommar, sommar och sol. En himmel så blå som viol. Hej! Sommar, sommar och sol. Havet och vinden och doft av kaprifol. Sommar, sommar och sol. En himmel så blå som viol. När livet blir tråkigt och dagen blir grå, då tar jag till ett eget litet knep. En fånig liten ramsa som Bengt Alsterlin har hittat på. Den handlar om det bästa vi vet. Sommar, sommar och sol. Havet och vinden och doft av kaprifol. Sommar, sommar och sol. En himmel som blåser vi ut. Sommar, sommar och sol. En himmel som blåser vi upp. Har du fått gjort den musik du har velat? Eller som så många säger, har du gjort den musik som folk vill ha? Jag menar, om en börjar med det här att jag fick be i sång när jag sjöng upp för vår lärare i tredje, fjärde klass. Så sjöng jag tre trallande jäntor så här. Där gäng och tre jäntor i solen. Som Delta Rhythm Boys då gjorde på den flickorna i Småland. Då blev han alldeles chockad. Vet du, strök igen Löcke på Örjul och sa att ut! Han trodde jag sköja, men det gjorde jag inte. Jag tyckte att svingmusiken, alltså den... Jag gjorde så gott jag kunde, men det renderade mig B i sång den terminen. Han uppskattade inte sånt. Jag var före min tid kanske, jag vet inte. Men du har fått fortsatt. Det här musiken som du har gjort under åren, det är sånt som du känner för själv. Ta Karlstadtösera då, när vi äntligen hittade rätt det, så blev det ju... Att jag hade då i skallen Elvis Presley, Bill Haley, Cliff Richard, Little Richard... Buddy Holly, allt i en salig blandning va. Och detta kom då ut i form av knätoppspop som det kallades. Så någonstans där så ligger ju allt det här. Sen har vi alltid haft Elvis och rock på repertoaren va. Så att det där ligger ju naturligtvis latent någonstans när man gör plattor och sjunger olika melodier. Så har man väl kanske det där inom sig att rockmusiken är kanske inte först när jag sjunger, men nog finns den där någonstans. Gitarr har jag haft sen liten grabb jag var. Det är min allra bästa skatt. Den vill jag ha
dialekt och min gitarr. Och min gitarr, ja min gitarr. En trogen vän, den har jag haft sedan länge sen. Dess spröda ton är evig sann, men det finns glädje i min gitarr. Gitarren är mitt allt, gitarren är min stöd. Den ger dig mycket pengar, inte mer än dagligt bröd. Och inte vacker alls, men det är så där länge sedan fingrar om det sats. Och min gitarr, och min gitarr, ja min gitarr. En trogen vän som jag har haft sedan länge sedan. Dess spröda ton är evig sann, men det finns medie i min gitarr. För varje dag som gått, jag strängarna har sträng. Och glada melodier och gitarrer fram jag lägg. Och min gitarr, och min gitarr. Kör upp min gitarr. Jag vill dig bort, älskar jag bort. För miljoner, ja då sa jag, ja min gitarr. En trogen vän, som jag har haft sedan länge sen. Dess spröda ton är evig sann, men det finns glädje i min gitarr. Sven-Ingvars orkester, vad ja. Tänker du på då? Gammeldans. Vet du var de är ifrån? Nej. År i Sven-Ingvars, ja. Farit land och rike runt. Du håller fortfarande på heltid i Sven-Ingvars. Du håller på med handikappade som spelar orkester. Du är dragspelsklubb. Blir du aldrig trött på musik? Nej, det tror jag inte jag blir. Förresten, jag kan inga annat heller, så det är inte mycket att välja på. Rune, du som är kapellmästare här, är han en riktig spelman eller är det en orkester? Nej, han det är nog en utav de som jag anser väldigt bra. Han är allround, han kan allting. Han det kvittar vad han tar i, så blir det musik och i rätt tappning, om man säger.
Han är med oss och spelar gammalt och det kan han fantastiskt bra. Han kan ju vara med och spela rock och allt möjligt. Så att det är en komplett musiker i högsta grad. Salongen, Ingvar ringde då och frågade, kan det möjligtvis vara så att du är ledig över sommaren? Jag ska kolla kalendern. Ja, nej, jag för att göra en sommarturné, så ja, det tackar jag ja till, och det funkar ju mycket bra. Sen bort, jag tror det var mitten av oktober någonting, så frågade jag Ingvar lite sist där, så hur länge håller det här sommarturnén på? Jag menar liksom, vi är nästan slut på oktober nu. Varför tittar jag på klockan? Snart slut på oktober. Jo, och nej, sa han, du är med Sven Ingvar nu. Det var, vi måste liksom sätta en tidsgräns så vi kan ju kolla om vi kan jobba ihop. Det spelar, det vet vi att du kan, men om vi kan vara kompisar och jobba på det viset. Så. Jag tyckte det var görkul. Och just nu, det här tiden som vi går nu, tycker jag det är den roligaste tiden vi har varit med i Sverige. Just chicken up, everywhere I go, chicken up, even on the pond, chicken up, way for every day, chicken up, Saturday's for man, chicken up. Ah, when they say chill, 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 there will come a day you can pass my way. What would they say about me when the day comes out the door? I'm just a gigolo. God goes on without me about. Sjunger du andras låtar? Ja. Det händer att du skriver musik, eller? Ja. Först, jag skrev, tror jag var 1960-talet. Jag hade fått en dikt från en tjej i Skåne som heter Minstu Björken. Jag började titta lite på. Den var
alltså skriven så att det var versformen var rullande så att det var lätt att sätta toner till. Så där började det. Sen det har blivit många toner. Ja, det blir ingen hit. Ja, har du aldrig hört den du? Minns du nej, björken? Nej, kanske inte. Minns du björken med sin fina vita stam? Ja. Med i filmen ja, där ja, det är liksom ja, svärmar ja, ut i parken. Ja. Ja. Nej, det blir ingen jättehit. Men... Nej, men han kom med i filmen. Ja. Ja. Det gick ju bra, du fick en Oscar. Nej, en kalkon. Nej, ja, du fick en Oscar också. Alltså, jag han, han har tänkt säga att han är här, han är förut. Han är ju bakom ja. Någonstans. Jo, det gick bra. Ja. Men det var i samband med filmen som du fick en son också. Ungefär. Ja, det var lite senare. Lite senare, ja. Då blir han Oscar efter. Ja. Mm. Ja, så fick du en kalkon för filmen. Ja, det blev en kalkon film till slut. Ja. Det där vet Ingvar mycket om. Han har forskat i... Jag fick ett utlåtande från juryn häromdagen. Jag har haft en gång till och tittat på nere i Malmö. Det är väldigt fint. Jag kommer inte ihåg utan till, men ett väldigt diplom. Fint omnämnande. Jaha. Inte ens Ingmar Bergman har ju fått ett sånt fint omnämnande. Så vi är lite stolta över det där. Det fanns ju de då faktiskt som trodde att jag inte förstod humorn. Det skulle ha varit mer sånt egentligen, men just det här med Zwinglisch var väl inte alla som... Nej. Som hängde med. Don't try to stick up here. Börja om från början, börja om. Vad har varit sämst under de 35 månaderna? Ja, det har aldrig varit något riktigt bottennapp, även om en del tycker att eller tror att det här med filmen gjorde väl att vi gick ner lite grann för räkning. Och så är det väl så att om man gör miljonförlust i ett musikföretag som det här kan jämföras med, så går det ju inte att göra konkurs och komma tillbaka och kalla sig för Kurt Eriks eller någonting, utan man får liksom rätta till anseendet och jobba sig tillbaka. Och det var väl lite kämpigt även den perioden som var svårast just efter filmen. Men tack och lov så var det många arrangörer som ställde upp och bokade oss och folk kom där. Det har aldrig varit så där så att man har fått ställa in någon gång på grund av för liten publiktillströmning, utan det har varit... Det har varit mer och mindre folk, men aldrig katastrof. Men det är klart, det är den tunga perioden. Men så fick du också vara västernhjälte på film. Ja, precis. Don't try to stick up here. Jag har sett Miss Grekland, jag har sett Miss Karlskoga. Nästan alla världens vackra misser har jag mött, och jag tyckte alla sköna var och fina. Men när jag kom hem till Värmland mötte jag en värmlandsjänta, och hon är för mig sötaste glansen. Nu ska ni se här, innan vi går igång, så ska ni se på Fröken Fräken balletten. Den kommer alltså att följa varje steg här. Lilla söta Fröken Fräken, lilla Fröken blev Miss Värmland nu i år. Alla Värmlands pulsar slår när hon genom staden går. Lilla söta Fröken Fräken ifrån Fryken, hon är blond som ängens rå, vackrast utav alla flickorna jag såg. Hon gör bilden av det sköna Värmland, och hon passar i vid Medelhavets strand.
kommer sjöarna och skogarna, vill vandra hand i hand. Och som Karlstad sola skiner de så glatt, och de vinkar jätteglatt adjö, säger hej för den här gången och ses 1991 några av oss. Ja visst. Lilla söta fröken Fräke ifrån Bryken, hon är blond som ängens rå, vackrast utav alla flickorna jag såg. Men jag kommer ihåg Sven Ingvars från det jag spelade i Ola i Engels. Då var ju de en 10-topp-grupp mera och gick ut som vård som ett popband. Så att, då såg man ju Sven Ingvars som konkurrenter till eftertraktade 10-topp-platser. Och det var kul tycker jag. Möttes ni någon gång under spelningarna? Ja, jo. Just på 60-talet. Mellan 65 och 70 när jag lirade som mest då med popmusiken. Så då möttes vi på vägarna lite grann och på fester och så. Värmlänningar, kan de ha kul? Ja, värmlänningar kan väl ha kul. Jag tycker värmlänningar har jäkligt roligt. Absolut. Om du skulle välja någon av deras låtar som du kommer sådär spontant ihåg, vad blir det? Ja, nu var det nyligen en kampanj om paket. Det är den man mest kommer ihåg faktiskt. Ett litet rött paket med lila snören. Kan du sjunga också? Ett litet rött paket med lila snören. Det vill jag gärna giva till min fru. Jag är alltså gammal dansbands. Jag höll på så här musiker. Jag var den enda i bandet som inte var musiker. De andra var ganska bra, men jag var saxofonist eller blåste saxofon. Och vi spelade ihop en gång i Sollebrunn 1964 eller 65 kan det vara. Och det som var problem för oss, det var nämligen så här att i Göteborg så har vi ju det snacket och vi lever så här och vi sjunger så halog och Ada har legat med papperjotter i natt och satt extra rött på. Så gott hade vi det, va? Ända till Sven Ingvars fick igenom det här ett litet rött paket, va? Ja, vänta, ska du höra. För då var det kört för oss göteborgare. För då skulle alla dansband i Göteborg börja sjunga på värmländska plötsligt. Jag vet inte om vi lyckades. Vi fick för oss att det skulle låta så här: Hattli hattat rött paket med vita snör. Vi skulle ha in H hela tiden i allting. Hade kostar häva herra hen H. Alltså det är inte en utan hen och 75 ba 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 ba. Men räkna in det kärleken i hören. För da la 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 la. Jag stod och grät och såg de andra hoter, men ingen kom. Men där stod jag och sade hon. Men om du ser ett litet rött paket med vita snören, så räkna inte kärleken liksom du vet. Nej, räkna inte kärleken i bröst om du vet. Ja, ja. La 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 la. Ja, texten var det. Bra, kul. Sitter ni många timmar innan en sån här turné och gör upp i vilken ordning låtarna ska komma så där och bygger upp ett program, eller hur går det till? Nej, det gör det inte alls. Jag har inga papper eller något. Vi var Sven-Erik
känner på sig ibland att nu passar det och spela nu, det tror jag inte på. Och så spelar vi den då. Hur får du reda på det? Ja, det kan väl misslyckas ibland, men som regel så går det bra. Jag tittar vart han håller handen på gitarren till exempel. Där är ett hårdurakord, så tänker jag, det är nog den låten. Och så ser jag ungefär, han stampar lite för och sådär. Och jag har ju ofta introduktionerna också, så det är rätt viktigt att jag vet vilken låt det är. Det där har väl blivit med åren nästan som en liten utmaning inom bandet, att jag brukar visa ackordet på gitarren och så säger jag 1, 2, 3, 4 på leende till exempel, då är det leende guldbruna. Men om jag säger då att jag ska berätta om en flicka som bodde i den djupa storskogen i Norrland, och så tar jag D-ackord, då vet de nästan att det är Kristina. Men det är klart att det händer ju att Ingvar missuppfattar, då får vi åka med Ingvar istället på en utflykt. Han har introdden alltså. Ja. Och Kristina från Vilhelmina, och jag smekade sin kår och kyssade ned och lång. Och Kristina från Vilhelmina, och jag håller i den båda vi ska vinna. Och Kristina, står i brand. Jag minns så väl den gången möttes du och jag. Vi dansade hela kvällen, du dansade så bra. Det var en riktig klänning, vaknade vi som stöd. Jag blev så kär och galen, jag trodde jag skulle dö. Och Kristina, de ville vila. Och jag skrek Kornbis. Ja, närmare 30 år. Vi träffas 61. Men 62 så blev det liksom lite mer allvar då. Var det så att allvar? Var det så att Sven Ingvars var dina stora idoler då? Ja, det kan jag väl inte påstå. Men jag tyckte väldigt mycket om att dansa. Och då passade de ju bra. Hur gick det till egentligen när du såg dem första gången? Ja, det var ju storband, vet du, som gällde på den tiden. Va? Och så skulle det komma då ett rockgäng från Värmland. De skulle ju vi gå och skratta ut, tänkte vi. Och det var på Sandängarna i Mora. Där är det ungefär som i en kyrka, så det är först en liten del man kommer in i innan man kommer in i stora lokalen. Där hörde vi ju direkt när vi kom in där. Vilken stämning alltså.
Det var inte så lätt att skratta sen. Vi rökt, ja, de rökt med oss också. Och det var en fantastisk kväll. Sen så. Sen har det blivit sådana kvällar i 30 år. Ja, nästa. Det här att vara tvungen att låta familjen vara ensamma fredag, lördag, söndag som ni fick i många, många, många år. Ja. Hur var det, reflekterar ni på denna gång liksom? Ja, jag har ju inte blivit den som har drabbats mest, utan jag var ju ungkar på den tiden och äktenskap kom sent in i bilden, och nu för tiden så har vi ju det ganska bra. Den sociala biten fungerar därför att vi spelar två helger och så är vi lediga två helger, men det är nog bättre att fråga Ingvar som har levt i kappsäck i äktenskapet, så att säga. Sen urminnes tider. Ja. Ja, det är klart, reflekterar. Gjorde en ju, men jag tänkte, det var inte så mycket att göra åt det där. Jag förklarar det, för visst när vi gifte oss hur det skulle bli. Jag kan ju inget annat än det här. Du älskar två kurviga saker, gitarren och bis. Ja. Två kärlekar som har fått gått parallellt. Mm. Men det har gått bra. Ja, det har gått bra. Ni har varit gifta i många år. Ja, det är, jag tror det är 28 år nu. Ska vi få höra storyn, hur fick du dra? Ja, ska väl inte... Vem som är pappa till den här storyn, för att den passar på många kanske. Värmlänningar är ju stöniga. Ja. Envise kanske vi ska förklara för de som inte förstår värmländska. Ja, Ingvar är så stönig så att... Biss sa väl efter en 20 års äktenskap att... Jag tror att jag blivit gift med själva fan. Fan. Nej, du sa Ingvar, så nära släktingar får inte gifta sig. Den är applicerbar på, för det kanske är applicerbar på era relationer också. Men ni har lyckats hålla ihop i alla fall 35 år. Ni var ju inte gamla när ni började spela Ingvar. Nej. 35 år. Och Sven-Erik, han kommer alltid för sent. Ja, en kvart ungefär. Men det är alltid exakt så, ja. Så det är liksom inget tumult. Jag tror att hans klocka går en kvart fel helt enkelt. Ja. Jag tror att Ingvar har börjat jämna ut det där nu för tidigt, för han kommer en kvart för tidigt. Han sa att då vet han att nu kommer du, säger vi tre så kommer han kvart i. Och då sätter han press på mig, så då blir avresan tre ungefär. Ja. Istället för kvart över. Jättejussig flicka som vacker vill singa en stans. Vi dansar några gånger och så min chans jag tog. Jag frågar, får jag bjuda lite och nickar jag och låg. Jag ringer på fredag så ses vi på lördag. Jag kommer i bilen, vi tar oss en tur. Och dansar så dagen, vi tar promenaden. När månen är lyser, över gran, över fel. För dina står du att för mig finns bara du. Aj, aj, aj. Aj, aj, aj. Jag ringer på fredag så ses vi på lördag. Jag kommer i bilen, vi tar oss en. Thank you.
Grammis nominerad nu. Tror du att ni vinner det? Det törs jag inte svara på, men jag kan väl säga så här, utan att sticka ut hakan allt för långt, så hade det funnits Grammy på den tiden på 60-talet, så hade vi nog haft kanske ett par. Men jag vet ju aldrig. Vinnare är Sven Ila! Jag måste erkänna, kära vänner, det känns ungefär som att vara på Stadshotellet i Karlstad. Ja, och sen kan väl någon möjligen tycka att det här vi spelade nu, det var ju så kallad gammal skåpmat, men ni ska veta följande. Det är inte så jädra lätt att göra cover på sig själv. Sveriges första rocklåt skrevs 1954 av Gunde Johansson. Ett låt! Och sen jag blir där en skyr. Det där är svårt att förstå. Men jag har för bra lite vitt. Ja, men det var en för fort. Att det bryr sig i när det är något lätt. Som jag varit till exempel har brått. För jag är bara jag och jag har det så bra. Jag ligger på soffan, för så ska det vara. Och gräset det växer, och rögarna gror. Mor och hon har kaffe, och grisen blir stor. Åh, ja, ja, åh, ja, ja. Hör man det blåser i trädgar idag. Åh, ja, ja, åh, ja, ja. Det blåser i trädgar. Fantastisk lördag eftermiddag. Himlen är blå. Och vad väntar vi på? Möjligen kanske status väntar jag på mig. Och kören förstås. Yeah. Jens är in i skogen. Ingen idé. Jag står på mig och jag säger stopp. Först är låter jag tillbok när meter med ved. Den dagen i sen och eller har betat dem yeah.
Vilket humör ni är på. Behåll det hela